Är det kul, Karo? Du, inga höga ljud. Förlåt. Åh gud, vad står det? Det var ju fan stöst. Befan. Här kommer brännaren, stekan. Har du en kommentar hos stekan? Här har vi Rysby. Ska jag hälsa bonnarna något? Du var nog redan. Här kommer guldfisken själv. Han var fin helg idag. Man älskar att reda på det. Kolla Johan, vad gör han? Nej, vad fan gör han? Ja, kom igång riktigt bra. Lukas är som en jävla. Jag besvimmar den. Ja, jag ser det. Den är tjock. Nej, den är ju tjock. Nej, Lisa, det är fan tjockast. Vem är tjockast? Lisa, det är tjockast.